följ med här. Den här vägen. Det måste ha varit ett slitsamt jobb att bygga upp allt det här. Ja, no, allting byggdes ju inte på en gång. Den ursprungliga borgen tog det här varit en liten fästning någonstans här på den här kullen. Som egentligen var en kobbe i havet. Eller i innerhavet. Sen gjordes det tillägg lite här och var under olika ståthållare under ett par hundra års tid. Och allt det här gjordes med muskelkraft. Utan maskiner, utan fordon med bränslemotor. Raseborg. Vi vet egentligen väldigt lite. Det mesta är knappt mer än legender och skrönor. Lite hade väl krafsats i arkiven här och var, men ingen har satsat helhjärtat på arkivforskning om just Raseborg. Borgen har väl ansetts vara ett alltför marginellt fenomen. En obetydlig liten stenhög någonstans i skogen. Men historia finns det. Några få som är baserade på dokumenterade historiska fakta. Men desto flera som har levat kvar i folkmun under århundradena. Och sånt som har hittats på efterhand. Ett sånt här väsen lämnar ingen oberörd. Och då är det lätt hänt att det blir fart på folks fantasi. Det är det vi nu ska ta fasta på. Det är de här skrönorna och halvsanningarna som vi ska vada genom i vår serie. Om vi emellanåt stöter på ett korn av sanning så är det ingen skada skedd. Men det är just den subjektiva sanningen. Det som folk känner snarare än det som de vet. Eftersom man ändå vet så lite i det här fallet. Som får bli vår ledstjärna här. Någon sorts knäktar har här väl funnits. Ja, det vet man faktiskt att det har. Men hur väl rustade det var och hur lika dessa på bilden det har varit så det är. Mer upp till vars och ens egen fantasi. Här har väl knappast hållits några egentliga torneringar, utom nu i modern tid förstås. Knäktarnas liv på den tiden var nog mer fokuserat på arbete än lek och underhållning. Det var på 1300-talet en viss adelsman vid namn Bo Jonsson Grip som styrde och ställde väldigt mycket rikets affärer under flera årtionden. Han var en underlig skuggfigur. Det var han som antagligen beslöt
att här på kobben skulle byggas en fast borg. Den här ån på 1300-talet är avsevärt bredare än vad den är nu. En livsnär som löpte långt upp i landet. Och man kan anta att trafiken var rätt så livlig förr i tiden. Och den här livsnerven dominerades av den här ena lilla kobben vid mynningen. Och den här kobben som tros då har varit befäst med någon sorts träfästning. Antagligen var det några lokala gangstrar eller sjörövare som hade kommit på den goda tanken att man kunde ju skatta alla som åkte förbi. Det måste ha varit lukrativt. Bo Jonsson Grip tog över besittningen av denna knutpunkt. Några av legenderna kring Raseborg handlar om spökerier. Det finns till exempel historien om Karin Jonsdotter Wiffert. Hon och hennes barn tillsammans med en guldlast förliste här utanför åmynningen 1468 i november den 20 klockan 5 på eftermiddagen, påstås det. Det är kajorna som är borgens nuvarande härskare. De nojsar och bajsar som om de ägde hela stället. Men nu är det ju så. Det är många av oss som tycker att Raseborg är lite vårt. Allas vår egendom. Alla har sina egna fantasier och funderingar kring borgen. Kurt Vonnegut skrev i början av en av sina romaner: allt i denna bok är en lögn. Riktigt så långt ska vi kanske inte gå, men tillåt oss för en stund att leka med tanken. Att frångå det ändå så knapphändiga faktamaterialet och istället fokusera på hur det kunde ha varit. Hur folk känner och tänker att det torde ha varit. Det kan vara värt en historia eller två.